22 år från Hedemora. Han åker mer upprätt än någon annan. Han tar käpparna i armhålan. Början så långt. Snart kommer den där jobbiga porten, den kom där och den klarade han väl hyfsat. Det blir en bra mellantid här. 24.94, han hade en aning sämre än beräknat. En bra tid på gång. Mycket bra. 3200 delar efter ligger han. Han tog in mycket på Krishaj. Och Jonas är snabbast nu den andra delen av backen. En chanstagare. Det vet ni. Släpper på för fullt här. Men håller sig hittills jättefint i banan och med säker och behärskad teknik. 25.71. Oh. Han utökar sin ledning till Bojan. Eller till Dekesa. Till Dekesa. Och fint går han. Nu här ner mot slutet. Han har 75 meter kvar. Och han håller lätt avståndet. Oh ja, 49.68. Han har ökat det till mycket, mycket. I ett grandiost andra åk. Och där står Jonas som har en viktig halvlek kvar. Och där är han iväg. Nu håller vi i tummarna allt vad vi orkar. För det här måste få gå bra. Det skulle ju vara så trevligt. Det är en uppmuntran för den här skickliga och tekniskt så duktiga slalomåkaren från Sälen och Hedemora. Han gjorde ju en storartad upphämtning i slutet av andra åket. Går det här tillräckligt fort? Ja, ganska bra går det. 25.98. Men nu får han inte förlora mer till Soller. Nu åker han fort. Nu åker han kolossalt fort. Precis som han gjorde i första åket. Han tar stora chanser. Och det går bra. Jag tror han klarar sig. Ja, han gör det. Oh, vilket bra åk. 5300 delar. Det är alltså 49.49. Det är snabbare än österrikaren. Inte klokt. 49.81 ska han göra. 49.81. För att slå Jonas. Här åker sig det ganska fint. Så långt är ju allt. 25.90. Han har förlorat en del. Förlorar han lika mycket nu mot Jonas i fortsättningen? Så. Ja, inte mot Jonas har han förlorat. Han har 8-10 delar på honom där i mellantiden. Men 49.81 ska han göra. Den saken är odiskutabel. Gör han det? Nej! Han gör inte det! Han är i 600 delar för sen. Och Jonas Nilsson står ännu så länge på toppen. Han har ännu så länge frispallens högsta nivå. Våren kommer med